kollar på dig. Hampus Möhlén, Halmstad på schemat idag. Hur är känslan inför den här matchen? Jag tycker det känns bra. Vi har tränat på bra här under veckan. Jag hade en tuff match senast, men jag tror vi är tillbaka upp på hästen idag igen. Dig själv, är du tillbaka nu efter lite skador. Hur känns det? Ja, jag var borta 6 veckor. Jag har väl tränat ett par träningar nu, så det blir bättre och bättre för varje dag. Så det är bara att kriga vidare. Du var här ett tag innan skadan du ådrog dig, just mot Halmstad. Vad säger du om Hanas och din roll i Hanas? Vad ska du göra där ute på isen för Hanas? Jag är väldigt tacksam för att få komma hit till Hanas framförallt. Och jag har blivit omhändertagen väldigt bra till att börja med. Och på isen ska jag bidra offensivt, försöka hjälpa mina medspelare och försöka skapa fram chanser framåt. Karaktären på den här matchen idag, hur tror du det kommer se ut? Det kommer vara hårt krig 100% hela matchen från båda lagen. Kör hårt, lycka till. Tack så mycket.